Jag heter Samuel Ahlberg och jag håller på med ridning. Min pappa hade en häst, så jag började rida när jag var liten. Sen slutade jag när jag var 6 och började träna fotboll. Du vet, det är inte så vanligt att killar rider. Spela fotboll var ju mer coolt. Men sen blev det ridning igen när jag var 10. Jag är här på ridklubben många timmar i veckan, speciellt nu när jag tar hand om en egen häst. Jag går i 9 nu och det är viktigt att även hinna med i skolan. Men många i min ålder sitter ju framför datorn eller spelar tv-spel i flera timmar och jag är här istället. Hästens egenskaper. Mycket intressanta djur. Skulle kunna beskriva dem som väldigt smarta, dock inte alla. Det intressanta är att de kommunicerar på ett helt annat sätt. De kommunicerar med hela kroppen och de känner snabbt av om någon blir rädd. Vissa hästar utnyttjar tillfället och skräms ännu mer. Men vissa hästar blir snällare och mer hjälpsamma, till exempel vid tränsning. Good boy! Tränset har tyglar och den fungerar precis som en ratt. Om du drar åt höger så går hästen åt höger. När du drar åt vänster så går hästen åt vänster. Man styr även med sitsen och skänklarna, alltså benen. När ni förbereder er sen och så gör du en övergång till skritt. Samma väg här nu. Blicken framme. Kan ni sätta er ner lite i sadeln igen. Hålla upp galoppen. Lätt i handen, lätt i handen. Lätt i handen. Jävla. Good boy! Självklart skulle jag vilja ha en egen häst en dag. Men det innebär mycket arbete och ansvar. Och just nu går skolan före. Så jag får vänta. Men det är klart, jag skulle inte tacka nej om jag fick en. Ridning kan vara något fysiskt ansträngande, absolut. Inte helt ovanligt med träningsvärk. På loven kan det lätt bli flera timmars ridning varje dag. Och då brukar det kännas i musklerna. Jag tävlar så ofta jag kan. Det är inte så enkelt om man inte har egen häst. Men när det är hopptävlingar får jag låna en av ridskolans hästar. Jag har precis fått veta att klubben har utnämnt mig till en elitsatsning och det känns helt underbart. Ja, det stämmer att det är fler tjejer som håller på med ridsport. Det är lite konstigt egentligen, eftersom att kunna rida har faktiskt varit oerhört viktigt inom militären. Och då var det faktiskt männen som red. På elitnivå är det faktiskt många killar som är med i svenska landslaget. Det som är härligt med ridsporten är att tjejer och killar tävlar på lika villkor. Det finns alltså ingen damridsport eller herrridsport. Det är oftast kvaliteten på hästarna som är avgörande när man kommer upp högre upp i klasserna. Så killar, börja rida för ni missar något. Det är så mycket på så många plan, inte minst det sociala, men den härliga gemenskapen i stallet. Mm.